421 förenklar sarvi a där. 10 upphöjt till 8. Det blir sarven 10 upphöjt till 10. Den här lagen säger det. Vi har samma bas. Sarvi adderar exponenterna. Sarvi 10 upphöjt till 8. B. 3 upphöjt till 5. Så dividerar man 3 upphöjt till 3. Den här lagen säger det att vi ska subtrahera exponenterna. Så har vi 3 upphöjt till 2. C. 5 upphöjt till 2. I parentes upphöjt till 3. Den här lagen säger att vi ska multiplicera exponenterna. Så har vi 5 upphöjt till 6. D. Har vi 10 upphöjt till 4, dividerar med 10 upphöjt till 6. Den här lagen säger att vi har 10 upphöjt till 4, subtraherar med 6. Vi ska subtrahera exponenterna, så har vi 10 upphöjt till negativ 2. Men den här lagen säger att vi ska göra det att det blir 1 genom 10 upphöjt till 2. Lärarna vill inte se negativa ibland. Eller oftast. Men jag vet inte vad säger eran bok. 1421. Vi ska kolla bara. Eran bok säger att det går bra att skriva 10 upphöjt till negativ 2. Men jag skulle inte göra om jag är eran lärare. Jag skulle vilja att ni ska skriva på det här sättet.